Hej och välkommen tillbaka. Som ni ser så har jag bytt bakgrund för jag blev så trött på att ni fick se snön hela tiden. Så därför så har jag valt att filma någon annanstans. Och därför så får ni se min bokvägg som jag och min mamma har knåpat ihop. Första sidan i en bok är något som är väldigt omtalat. Jag har valt att titta på några grejer som kan göra din första sida något bättre. Först bör man veta vad en första sida är för någonting. Den första sidan är sidan som kommer sätta standarden för din bok. Det är som att boken säger, så här bra är jag. Läs bara första sidan så kommer ni veta exakt vad ni har att vänta er. Man kan jämföra den första sidan som en audition. Förlaget läser din första sida och vet då vilken standard det är på boken, hur bra boken är och vad boken kommer handla om. Det kommer också veta om boken passar deras utgivning eller inte och om du ska gå vidare och läsa resten av boken eller om du inte är intresserad. Om resten av boken inte håller den standarden som första sidan lovar så kan det uppstå förvirring och besvikelse. Du kan då fråga sig om första sidan bara var av ren tur att den blev så bra som den blev. Eller om författaren vet vad boken egentligen handlar om. Om en läsare upplever besvikelse så kan det resultera i att den slutar läsa boken. Om första sidan skiljer sig från resten av boken så kan boken hamna i fel läsares händer. Det kommer göra att många kommer bli besviken på din bok och den kommer inte få så bra recensioner som den hade kunnat få. Första sidan måste därför representera resten av boken. Det viktigaste i första sidan är egentligen tonen som finns i texten. Om den är mystisk, om det är skräck eller om det är romantiskt. Ett typiskt nybörjarmisstag är att tonen är fel. Och det finns egentligen tre orsaker till att en nybörjare sätter fel ton på den första sidan. Det första misstaget är att författaren skriver boken från början till slut utan att riktigt veta vad boken kommer sluta eller riktigt vad den kommer handla om. Det kan vara så att halvvägs in i boken så kommer författaren på att just det är så här jag vill att den ska sluta. Och när den sen har skrivit klart boken så går den inte tillbaka och ändrar den första sidan eller det första kapitlet utan låter den vara som den var i början. Det kan göra att första sidan skiljer sig avsevärt ifrån hur resten av boken ser ut. Och det kan göra att första sidan får en fel ton. Det andra misstaget nybörjare kan göra är att de är rädda för att början inte är tillräckligt spännande eller intressant. Vilket gör att de lägger in en scen före boken som inte riktigt har något syfte. Utan den är bara där för att skapa spänning och mystik. Och sen så finns det liksom ingenting som knyter an den längre fram i boken. Det tredje nybörjarmisstaget är att författaren försöker få in alldeles för mycket information i början av historien för att låta läsaren veta hur den här världen fungerar. Att ha för mycket information i början av en historia kan göra att läsaren inte orkar och lägger ifrån sig boken. Det är viktigt att låta läsaren uppleva världen samtidigt som den successivt får information matad till sig. Och den informationen bör läsaren få lite här och lite där. Kanske genom en dialog eller kanske genom en text. Kanske lär den sig det själv. Men det är viktigt att inte all den informationen kommer på första sidan. För det kommer bara göra att läsaren lägger ifrån sig boken. Eller hoppar över den informationen och skummar vidare. Och får inte den igen, vilket gör att den kommer bli förvirrad längre fram. Många första sidor börjar även med drömmar eller flashbacks eller sådana liknande scener. Det är ingen fel idé om scenen har ett syfte för resten av boken. Ibland kan det kännas som att författaren bara är lat och därför trycker in en drömsekvens i början. Detta för att det är mycket lättare att skriva en dröm eller en flashback än att skriva en riktigt bra första scen. Om scenen inte har ett syfte, då ska den inte heller vara med. Och det gäller inte bara första sidan, utan det gäller även resten av boken. Att skriva det första kapitlet kräver oerhört mycket tid. Räkna med att du kommer få skriva om det första kapitlet fler gånger än någonting annat i hela din bok. För att kunna sätta den där tonen som är precis rätt. Genom att skriva en flash i början kommer bara göra att dina läsare blir besvikna när de kommer till det stället som du har försökt gömma. Så därför är det lika bra att vara ärlig från början och säga att det är det här som är en representation av resten av boken. Det är så här den kommer vara, det är det här temat, det är den här tonen. Så hur skriver du då en första sida som håller våra lovar?
Var klar över vad din läsare ska känna och om din bok reflekterar det. Men ge dem inte för mycket på den första sidan eller i det första kapitlet. Du vill ju inte att det första de läser ska vara det mest spännande eller det mest äventyrliga som de läser i hela boken. Ett tips är att skriva en mikroversion av vad hela berättelsen ska handla om. Om din bok till exempel ska handla om att störta en regering så kan din första sida handla om hur din huvudperson står upp emot en lärare. Eller om din huvudperson ska finna sig själv i berättelsen så kan första sidan handla om hur den gömmer sina känslor eller springer iväg från någon som retar den. Det gör att din första sida demonstrerar vad resten av din bok kommer handla om. Vad poängen av din berättelse är. Att skriva den första sidan är att skriva den bästa representationen av din boks story. Så försök lista ut vad det är din bok handlar om. Försök koka ner det till några rader och sen så ser du hur du kan göra en mikroversion av din handling och skriva det som ett första kapitel eller en första sida. På det viset kommer du inte ha några problem att finna tonen i din första sida. För du har då hittat tonen i resten av din bok. Jag hoppas att det här gav dig några idéer om hur du ska ta itu med din första sida. Som sagt, det är inte någonting som du bara gör över en timme eller en dag. Ofta så behöver du ha hela ditt manus färdigt. En klar vision av vad det kommer handla om. Eller en väldigt stark idé som du vet kommer hålla genom hela berättelsen. Du kommer också få skriva om din första sida flera gånger för att få den exakta rätta tonen. Var inte rädd för att skriva ett dåligt första kapitel eller en första sida. Det finns alltid tid att gå tillbaka och redigera. Om du har några ämnen eller frågor som du vill att jag ska ta upp i en sån här video så tveka inte att höra av dig. Mina kontaktuppgifter finns nere i beskrivningen. Glöm inte heller att prenumerera på den här kanalen för att du ska kunna få reda på när nästa video kommer upp. Tack för att du har sett hela vägen hit. Vi ses nästa vecka.